Hej, idag är måndag och jag ville säga först att det blev en liten komplikation. För min syster hade glömt att jag skulle ha måndagsvideo och lånat ut sin kamera till sin pojkvän. Så nu har inte jag någonting att spela in på, eller alltså jag spelar in på min webbkamera. Så jag vill säga, eller ursäkta för den dåliga kvaliteten. Alltså jag är osäker på om det här ens kommer bli rätt format, men vi får hoppas på det bästa. Alltså, jag har hoppats på den andra kameran för en stor orsak. Och den orsaken var att jag shoppade i lördags, nej, söndags. Och då shoppade jag delvis den här. Och jag vet inte hur mycket man ser nu. Men den är svart i alla fall och så är det neonprickar på som jag köpte Moggy. Den var jättefin. Den här köpte jag, så det står opposites attract. Och då blir det liksom, det är nästan ju mer sexigt. Och sen den här, och jag vet inte hur mycket det ser ut, men den är vit. Så har jag neonfärgade streck på, den är opposite på Moggy. Jag hade också i söndag dansuppvisning. Och det var två shower. Så hade jag tre nummer och det var väldigt, väldigt roligt och allting gick väldigt, väldigt bra. Då var det efter med dansade i klackskor, vilket var sjukt svårt. Alltså det hade varit trevligt om ni hade kommit och kollat. Men jag tänkte inte riktigt på att säga till er. Men nästa år är det show igen. Så då får ni gärna se. Den här boken läste jag om. Och sexan är en väldigt fin bok. Men jag har känt mig så... Eller jag är så grymt onödig på sista tiden har jag varit. Det, min Sverige är fin. Jag har läst den här boken nu sedan 10 maj. Och alltså vi har reading varje måndag. Och jag hade inte läst i den där som förra reading-lektionen som var för en vecka sedan. Och det känns ju bra. Och jag... jag vet inte. Men nu har vi inte så mycket i skolan så nu ska jag läsa. Och sen ska jag läsa andra böcker som ni gärna får tips om in my pants. Jag hade ju då tänkt att idag skulle jag visa mitt rum, precis som Olivia gjorde. För att jag hade tänkt att alla skulle få visa sina rum, så att det blev som ett tema. Men jag känner mig inte så pepp. Det är lustigt att mitt rum är så grymt osad att det har typ aldrig varit mer osad. Men ni får jättegärna visa era rum, så kan jag göra det sen. Det skulle vara trevligt att se. Eftersom att jag inte har varit hemma hos studiedelen av er. Jag har varit hemma hos Olivia. Och Sara. Idag är det nog mördigt för kanske musik. För alltså jag tycker om mina skivor. Som Klara så vist uttryckte det för en vecka sedan att jag bajsar skivor. Det är typ sant. Olivia tycker jag är nördig i alla fall. Och Nora tycker jag är töntig. Med skins. Alltså, de tycker jag också om det väldigt mycket. Men jag... Det finns typ ingenting annat i mitt huvud. Jag går bara och refererar allting till skins. Jag tänker på skins hela tiden. Det är diskussionsämnet jag alltid tar upp. Jag känner att det var en väldigt tråkig video. Så förlåt mig. Jag hoppas att jag är roligare nästa vecka. Ni är med på humör. Med en fungerande kamera. Lois, vi ses imorgon.